Nordic Fighter grundades 2007. Från början var vi enbart kampsport. Det var kampsportsmattor, lite tillbehör till klubbarna, boxningssäckar. 2011 började vi med fitnessen. Och vi var väl ett av de första företagen som hakade på den nya trenden med funktionell träning. En trend som var väldigt stark och fortfarande är väldigt stark. Idag, 2019, har vi vuxit ur 4 lokaler och vi är nu inne i vår 5:e lokal. Totalt huserar vi idag 12 700 kvadratmeter. Fullproppat med kampsport och fitnessprodukter. Omsättningen och antal produkter som passerar blir lätt mycket mer än vad man kan förstå. Vi får ungefär årligen 60-70 stycken containrar fulla med produkter. Och samma volymer skickas ut. Det motsvarar 1-1,5 container i veckan som kommer in och som lämnar vårt lager ut. Samtliga produkter som man kan se på vår hemsida finns fysiskt här på vårt lager i Finnerudja. Det skapar en trygghet för kund och konsument att sakerna finns här. Vi kan ge klara och tydliga besked hur lång tid leveransen kommer ta, när det kommer skickas, när det beräknas vara framme. Order som läggs före klockan 9 skickas redan samma dag. Ja, vad väntar Nordic Fighter i framtiden då? Vi har ju nu jobbat och utvecklat vårt sortiment och våra produkter för kampsport och crossfit funktionell träning i 11 respektive 8 år. Och vi kommer fortsätta att hålla oss uppdaterade och fortsätta utveckla våra produkter och vårt utbud inom dessa områden. Vi hoppas såklart att alla som varit med och stött oss på vår resa hittills ska fortsätta ha förtroende för oss och så även i framtiden. Men att vi även samtidigt ska kunna vinna nya kunders förtroende längs med vägen. Så med förhoppning om att vi ses i framtiden. Tills dess, träna hårt och ta hand om er.